Hej och välkomna till Folkkyrkans videoblogg. Vi håller på i Johannes 8 och närmar oss slutet av kapitlet. Och Jesus har just talat om för fariserna att ni har djävulen till far. Vers 48, då svarade judarna och sa till honom: säger vi inte rätt att du är en samarit och har en demon? Kom ihåg att judarna gillar inte samariterna. Jesus svarade: jag har inte någon demon, utan jag ärar min fader, men ni vanärar mig. Och jag söker inte min ära. Det finns en som söker den och som dömer. Sannerligen, sannerligen säger jag er, om någon håller mitt ord, och nu pratar om det här talade ordet igen, ska han aldrig någonsin se döden. Då sa judarna till honom: nu vet vi att du har en demon. Abraham är död och även profeterna, och du säger, om någon håller mitt ord ska han aldrig någonsin smaka döden. Är du större än vår fader Abraham som är död? Profeterna är också döda. Till vem gör du dig själv? Jesus svarade: om jag ärar mig själv är min ära ingenting värd. Det är min fader som ärar mig. Han som ni säger är er Gud. Och ändå har ni inte lärt känna. Eller det ordet som används är lärt känna, gnosko. Det har många betydelser. Alltså ni är inte medvetna om honom. Ni har inte kunskap emot honom. Ni har inte förstått vem han är. Ni har inte lärt känna honom. Om jag skulle säga att jag inte kände honom skulle jag vara en lögnare som ni. Men jag har lärt känna honom och håller hans talade ord, lov oss. Abraham, er fader, gladde sig över att han skulle få se. Märkligt, eftersom det ordet för se används endast i förfluten tid. Min dag. Så, och han såg den och blev glad. Så han hänvisar till alltså att Abraham fick se när Jesus skulle komma. Då sa judarna till honom: du är inte 50 år än och du har sett Abraham. Jesus sa till den: sannerligen, sannerligen säger jag er. Nu kommer det här. Jag är. Samma svar som Mose fick när han frågade Gud vem han var. Och jag är då. Och innan Abraham blev till. Och då tog de upp stenar för att kasta på honom. Men Jesus gömde sig, gick ut från templet. Han gick rakt igenom dem och kom förbi på det sättet. Tack så mycket.